Jag tror det funkar att trycka där uppe. På den där också, den där uppe. Ser du, får rutan med? Händer någonting? Va? Ska jag trycka? Har du tryckt? Nej, vad ska jag trycka? Att det ska vara så svårt sånt här. Men du säger någonting och sen säger du något annat. Har du tryckt eller inte tryckt, undrar jag bara. Jag trycker på den här. Om du trycker där istället, ja. Sånt. Du måste ju säga vad jag... Det hände ingenting när jag tryckte där heller. Ja, tryck där och där. Ser det står ett M där. Tryck på det. Se till, den rutan måste... Men här är viktigt, den här är med. Nu. Skynda dig, kommer folk. Skynda dig. Trycker och trycker och trycker. Vänta, lugnare. Nu håller du fingret för objektivet till och med där. Ja, men allt. Jag trycker jättehårt där. Då måste det bli många bilder nu. Ja, jag trycker. Du har inte stannat. Du ser att det inte är någon bild. Det kan...